hälsar jag välkommen in på scenen Camilla. Och ja, ni kommer där, Marianne. Ja, kom. En applåd. Och den vill du ha. Ja, tycker jag. Tack så mycket. Och så skulle vi inte göra nu. Nej. Så skulle vi göra. Varmt välkomna vill jag säga, jag och Marianne, till det här öppna mötet, medborgarmötet, som vi har bjudit in till idag från kommunen, men tillsammans med Lalandia. Kommunen befinner sig i en väldigt positiv utveckling. Vi har tagit många dokument som gör också att vi ska sträva mot det hållet och vara om ett sådant område som vi vill se en positiv utveckling i. Jag heter Marianne Walter och är ordförande för plan- och miljönämnden. Och det är jag som tar vid stafettpinnen nu för plan 2. Där vi börjar jobba med detaljplanerna för Varamon. Och ni kommer att få höra här både Emma och Hedvig berätta om detaljplanerna. Och Jan kommer sen från Lalande och presentera. Så att, jag säger bara än en gång välkomna på en jättetrevligt informationsmöte. Tack så mycket. Mm. Tack. Vill du säga något mer? Nej, jag trodde du skulle... Nej, jag vill inte säga något. Jag bara säger att det är otroligt roligt att se att så många som har kommit hit till klockan 3-mötet. Och vi kommer även ha ett möte 6:30 efter då, för just att kunna informera om själva processen och om Lalandia-konceptet. Och både Marianne och Camilla kommer ju vara med på frågestunden förstås. Då är det öppet för alla frågor egentligen. Så vi får svar från er från olika håll dessutom. Tack så mycket. Ja, tack så mycket. Så välkommen. Ja, de får en applåd igen tycker jag faktiskt. Det är de värda. Ja. Kom. Tack. Yes. Nu handlar det om väldigt konkreta saker. Här har vi Hedvig och Emma som kommer att prata om planer och hur man gör egentligen och vad det är för riktlinjer som ni går efter och som ni då kommer att ta tag i väldigt snart dessutom. Varsågoda. Tack så mycket. Ja, vi är alltså här för att redogöra kring de planprocesser som vi kommer dra igång nu för att kunna möjliggöra den här etableringen av Lalandia. Det krävs att vi tar fram ett antal detaljplaner och vi kommer gå igenom dem idag. Jag heter Emma Seidegren och arbetar på kommunens samhällsbyggnadsenhet som planarkitekt. Och jag heter Hedvig Edholm. Jag jobbar också som planarkitekt på Motala kommun. Ja. Som ni har förstått så rör vi oss ju i södra delen av Varamobaden. Och det är alltså här som vi har kollat på möjligheten att etablera Lalandia. Och för Lalandias etablering kan vi idag berätta att vi har markanvisat 6 stycken områden. 5 stycken områden för semesterboende och 1 område för Lalandias huvudanläggning. Vi kommer idag att presentera de här områdena och vi börjar med att kika på vart ska huvudanläggningen ligga. Där har vi alltså kvarteret Tvättsvampen och det är ju ett fastighetsnamn så vi slänger oss lite med sådana konstiga namn ibland. Jag tror att ni kanske känner igen er. Vi är vid Riksväg 50. Vi har området Furulid har vi strax norr om där. Och kanske det största landmärket här ute, McDonald's då. Huvudändamålet som vi kommer pröva här ute i nya detaljplaner, det är besöksanläggning. Och det här kommer alltså möjliggöra byggandet av en turistorienterad verksamhet. Lalandias huvudbyggnad. I huvudbyggnaden inryms både inomhusbad och sportcenter med mera. Och Jan som är ifrån Lalandia kommer att berätta mer om själva konceptet i sin presentation efter oss. Vi går vidare med att kika på de områdena som vi kommer detaljplanera för semesterboende. En förutsättning för att Lalandia ska komma till Motala. Och då har vi dem där. Vi har område 1 och det är del av Tvättsvampen som vi precis pratade om. Det är området för långgolfen som ni kanske har läst om i tidningen att vi har från kommunens sida köpt in. Vi har område 2, Folkets park, där vi befinner oss idag.
Område 3, det kallar vi för kvarteret Fjällskivlingen. Och det är alltså strandstugorna vid Vättershall. Område 4, kvarteret Toppmörkland. Och det är parkeringen vid Äventyrsgolfen och Lindgården. Och sist område 5, Vildmarken. Och det är alltså parkeringen vid Vildmarksvägen. Även kallat området vid Rosa kiosken. Är ni med på vart vi befinner oss när vi pratar? Yes, inga protester. Ni får hitta till annars. Något som kan vara värt att känna till. Vi ska se, här har vi alla aktuella detaljplanområden. Och det är alltså totalt 5 stycken detaljplaner som vi nu påbörjar. Och det handlar om väldigt stora ytor. Men det är ju för att både möjliggöra anläggningen men också alla semesterområden, då, semesterbostadsområden. De nu aktuella områdena, de är planlagda sedan tidigare och medger markanvändningen camping, vandrarhem, hotell, friluftsområde med bad och parkering. Och det stämmer ju ganska väl överens med vad Lalandia är för typ av etablering. Nu är det dock så att de gällande detaljplanerna reglerar andelen byggbar mark genom vad vi kallar prickad mark, alltså marken får inte förses med byggnad. Detta gör att det krävs att vi tar fram nya detaljplaner för att kunna möjliggöra Lalandias etablering. Om vi kikar lite tillbaka här på Varamobaden så finns det ett planprogram framtaget för Badstrandsvägen. Och vi kan se det orange markerade området, det är alltså kvarteret Tvättsvampen där anläggningen nu ska ligga. Ett planprogram är inte juridiskt bindande, utan det visar på en disposition av ett område, vilken bebyggelsestruktur och vilken markanvändning man kan tänka sig där. Just det här programmet godkändes av kommunstyrelsen 2010. Vi använder ofta program som ett instrument när vi vill planera större och komplexare områden. Ni kanske har läst att vi just nu arbetar med ett program för Södra stranden bland annat. Men det här godkändes alltså 2010 och kollar man då på Lalandias etablering kopplat till intentionerna i den här programkartan så ser vi att det stämmer ganska väl överens med kommunens viljeinriktning de senaste åren. Man pekar alltså på camping, hotell, bostäder och verksamhet på det här området. Det finns även ett till program i Varamobaden, även det antaget 2010 av kommunstyrelsen. Och det är ett program för turism och fritidsverksamhet. Det pekar också på verksamhetsetablering som det vi vill se i Varamobaden. Och det berör de här 3 mindre områdena som vi nu vill planera för semesterboende. Alltså Toppmörkland, Fjällskivlingen och Vildmarksvägen. Ja, och jag tänkte berätta lite mer om vad för något en detaljplan är. Eftersom att vi kommer upprätta 5 stycken nya detaljplaner inom Varamo-området. Och en detaljplan, det är ett dokument som anger hur ett begränsat område får bebyggas. Samt hur mark- och vattenområden får användas. Detaljplanering. Både själva dokumentet i sig och processen styrs av plan- och bygglagen samt av miljöbalken. Detaljplanehandlingarna de består dels av en detaljplanekarta. Och ett exempel på det kan ni se här uppe i hörnet. Och den är juridiskt bindande. Och till detaljplanekartan så finns också en planbeskrivning som beskriver plankartans syfte och innehåll mer ingående. Kravet om detaljplanering det ställs alltid när etablering initieras inom ett tätbebyggt område och det är ett krav för vidare bygglovprövning. Och utredningsfrågor som kommer vara särskilt nödvändiga att utreda i de här detaljplanerna det är strandskydd och riksintressen, trafik- och vägtrafikbuller, verksamhetsbuller från exempelvis fläktar och kylanordningar, infrastruktur gällande el och vatten, el, värme, avlopp och vatten, dagvattenhantering, landskapsbild, arkeologi och geoteknik, vilket innebär att man utreder jordberg- och grundvattenförhållanden. Särskilda utredningar kommer behöva beställas inom flera av de här frågorna och utredas närmare.
En miljökonsekvensbeskrivning kommer också behöva tas fram där man utreder etableringarnas påverkan på omgivande miljö, intressen och omgivning generellt. Kravet om att säkerställa de här frågorna, de styrs då av plan- och bygglagen som sagt och av miljöbalken, och det är viktigt och grundläggande för planprocessen att utreda dem. Det här är då tidplanen för de fem detaljplanerna. De kommer löpa parallellt, alla fem. Och det, tidplanen, den är preliminär och det innebär att den skulle kunna komma att förskjutas beroende på vilken information som framkommer i de olika utredningarna som görs. Men vi kommer i alla fall att påbörja planarbetet nu i april 2017 och planerar att ha en färdig samrådshandling i februari 2018. Under samrådstiden och sen även under granskningstiden som planeras att infalla under juli 2018 så har man möjlighet att påverka detaljplaneförslaget. Och information, den kommer att skickas ut både till sakägare, berörda, landstyrelsen och andra myndigheter. Och man måste då inkomma med skriftliga synpunkter för att få sina åsikter och frågor bemötta av kommunen. Under samrådstiden så kommer kommunen också hålla ett samrådsmöte ungefär i mitten av den här samrådstiden som pågår ungefär under 6 veckor. Och då kommer kommunen förklara förslaget mer ingående och svara på frågor. Både efter samrådet och efter granskningen så samlar kommunen in de synpunkter som man har fått från de här olika aktörerna och reviderar planförslaget utifrån de idéer och kommentarer som man anser vara relevanta. Kommunen sammanställer också synpunkterna och redovisar dem i ett så kallat samrådsredogörelse och ett granskningsutlåtande där kommunen svarar skriftligen på frågor som medborgare och andra aktörer har. Efter att planhandlingarna är färdiga och reviderade då i 2 olika omgångar så tas beslutet om antagande, och det är då ett politiskt beslut. Och det förväntas ske i september 2018. Och i samband med antagande av detaljplan så tecknas också ett köpavtal som reglerar köp av de aktuella fastigheterna. Och det baseras då på det markanvisningsavtal som har tecknats idag. Och i det fallet ingen överklagar detaljplanen så vinner den laga kraft cirka 4 veckor efter antagandet. Efter de här 2 skedena, laga kraft och att köpavtalet har skrivits på, så får exploatören, i det här fallet Ålalandia, tillträde till marken och kan påbörja processen med att genomföra de åtgärderna som detaljplanen beskriver inom kvartersmark. Och kommunen har också 5 år på sig. Genomförandetiden är 5 år för kommunen att genomföra åtgärder inom allmän platsmark. Till exempel utbyggnation av gator och vägar och förändring av naturområden till exempel, som ligger under kommunal mark. Och både detaljplanarbetet och själva den här processen kommer man kunna följa på internet om man söker på motala.se/Ålalandia. Mm. Ja, och en spännande fråga som vi tror att ni har, det är väl hur kan jag påverka det här då? Jo, som Hedvig sa, så formella synpunkter, de kan skickas in under samrådsskedet och då blir de skriftligen bemötta i en samrådsredogörelse. Har man tidiga synpunkter så kan man ställa dem här idag eller skicka in dem till kommunen under planarbetets gång. Någonting som är jätteviktigt att tänka på då är att de här tidiga synpunkterna inte kan ligga till grund för ett överklagande av detaljplanerna. Utan då måste man ha kommit in under ett av planprocessens formella skeden och i skriftlig form. Och det här är ju ingenting som Motala kommun har hittat på. Utan vi är styrda av plan- och bygglagen här. Och den formalia som de pekar ut. Mer information om det här kommer givetvis under både samrådsskedet och granskningsskedet. Och samrådet, vet ni, som Hedvig sa, preliminärt februari 2018. En annan fråga är ju såklart vad som händer nu. Jo, den 19 april så har vi bjudit in
1000 personer. Inbjudan har gått ut till dessa, så de bör veta om att vi kommer att hålla ett öppet hus. Och det är alltså för närboende och näringsidkare. Något som vi kallar för sakägare. Alltså de som är direkt berörda av detaljplanerna. Vi kommer inom 2 dagar att lansera en projektsida på motala.se/lalandia. Där kommer ni kunna följa med under planprocessens gång och också hela projektet. Allt material kommer ni att hitta där. Och vad gäller just planprocessen, ja, då kommer vi nu att starta upp vårt utredningsarbete. Och det är det vi kommer syssla med fram till februari 2018. Det är att ta fram alla de här utredningarna för att säkerställa markens byggbarhet. Bland annat geoteknik, dagvattenhantering och gestaltning. Vi kommer också att arbeta med att ta fram en miljökonsekvensbeskrivning. Och det är en handling som utreder miljöpåverkan på bland annat natur, riksintressen och strandskydd. Tillsammans med Lalandia kommer vi också att arbeta vidare med skisser på områdena för att kunna avgränsa bebyggelsens gestaltning och egenskaper såsom höjd, takvinklar och hur gång- och cykelstråk ska kunna gå genom områdena. Lalandia har också sedan tidigare tagit fram skisser på delar av sin etablering. De kommer Jan att presentera under sin dragning här strax efter oss. Och vi är väldigt positiva då vi ser att Lalandia har tagit hänsyn till många av de frågorna som ligger oss lite extra varmt om hjärtat. Som planarkitekter men också Motalabor. Och det är ju framförallt naturvärden. Både för allmänhet men också påverkan på de närboende. Men som sagt, det kommer Jan att presentera. Det var allting vi hade om planprocessen. Vi finns också med vid frågestunden om ni har några frågor till oss. Tack! Tack så mycket! Ert jobb börjar ju nu egentligen så. Vad är mest spännande att ta tag i just nu, Hedvig? Det är nog att vi ska få se resten av skisserna. Jan kommer ju visa en del av skisserna, men vi ser väldigt mycket framåt och se skisserna för hela området. Mm. Det ska bli väldigt spännande. Mm. Och du då, Emma? Ja, men absolut. Det är ju gestaltningen. Och det vi har fått sett, det ser väldigt bra ut. Vi är nöjda. Vårt jobb är ju att väga mellan olika intressen men också att säkerställa att det här blir så bra som möjligt för så många som möjligt. Och att man bevarar de intressen som finns. Mm. Och vi är jättepositiva till det vi har fått se. Mm. Sen blir det ju en process som kommer pågå så tillsammans med Lalandia. Ja. Och ni är ju också med på frågestunden så får vi se ifall det är någon fråga som ni känner. Det här vill jag gärna ta tag i. Tack så mycket Hedvig och Emma. Tack. Ja, och nu till det som jag tror de allra flesta av oss är väldigt intresserade av och spända inför. Att se hur mycket danska fixar vi eller inte. Jan Harrit, kom. Applåd. VD för Lalandia. Hur många av er var det som var på Motala Expo? Och som lyssnade till Jan också? Ja, hur många förstod? Ja, titta. Det blir lite fnitter i alla fall. Ja, det är bra. Ta det lugnt. Prata tydligt. Ja. Och så går det här säkert jättebra. Och vi tar ju frågor efteråt också. Och då kanske vi får ha ett litet glosförhör också på de olika orden. Ja. Varsågod, scenen är din, Jan. Tack för det. Som Camilla sa i starten så är det dejligt att se att det är så många av er som har mött upp idag. Det är en spännande dag också för oss. Och fått lov att fortälla lite om några av de tankar vi har för etablering här i Motala. Jag ska försöka att tala långsamt, och om det är några ting som ni inte förstår, så må ni gärna markera, så kan det vara att vi kan få en tolk till att hjälpa. Men jag vill försöka att tala lite långsamt i dag. De här huvudpunkter vill gå igenom min presentation kort. Vad är Lalandia för någonting?
Den största attraktion vi har, det är vårt inomhus vattenland som vi kallar Aquadome. Samma med vårt Aquadome, där bygger vi en inomhus by. Det är en semesteraktivitet och sportcenter. Och så vill jag också fortälla lite om vårt preliminära tankar om semesterboende här i området. Vad är LaLandia för någonting? Vi öppnade första gång i Rødby i Danmark i 1988. Rødby är beliggende i den östliga del av Danmark, syd för Köpenhamn, meget tæt på den tyska gränsen. Ligger helt ud till vattnet nede vid Rødby. Och där öppnade vi i 1988. I Billund öppnade vi i 2009. Många av jer känner måske Billund fra tidligere, måske har I været der i besøg i Legoland. Nogen har I hvert fald, måske også med børn og børnebørn. Så, men vi åbnede lige ved siden af Legoland i 2009. Og det er gået godt i det samarbejde der. Det år, vi lige er gået ud af, 2016, blev et rekordår for os. Vi havde i året på vores samlede to centre i Danmark, havde vi i alt 1.350.000 overnatninger. De gæster, der kommer og besøger os, det er først og fremmest måske familier med børn, der kommer og besøger os. Men der er også mange, som yngre eller ældre, som kommer og besøger os. I dag er det ofte sådan, at når man har fri, så er det hyggeligt at tage på tur sammen, flere generationer sammen. Dem, der er lidt ældre i dag, de har en god helse og også en sund økonomi. Så det er ofte nogle gange de ældre, der inviterer de yngre med på semester. Hos os siger vi, at de kan sætte tempoet, som de vil, og der er noget for alle aldersgrupper. De gæster, der besøger os i Danmark, i Rødby, der er det fremst fra Danmark. Det er 70% danske, og så har vi godt 20% fra Sverige. I Billund er det sådan nu, at der har vi flere udenlandske gæster, end vi har danske gæster. Der kommer mange gæster fra Sverige, også fra Norge. Vi har mange gæster fra Holland og Tyskland og England, som kører til Billund for at opleve det, der er i området. Og det betyder, at vi har den her overvægt af udenlandske gæster. De svenske gæster, der besøger os i dag, de kommer hovedsageligt fra den sydlige del af Sverige, fra Skåne for eksempel, og den sydlige del af Sverige, og mange også fra den vestlige del af Sverige omkring Göteborg, hvor færgerne sejler til Danmark. Vi har ikke ret mange gæster fra det her område, fra Jönköping og nordpå op til Stockholm, der har vi ikke ret mange gæster. Det er derfor, vi tror på også, at vi kan lave et godt semesteranlæg her, så vi også kan give de familier en glæde ved at opleve det koncept her i Sverige. Vi går meget op i, at vores gæster er nøjde, når de besøger os. Og vi måler det hele tiden. Vi har i 2016 var gæstetilfredsheden, som her står gæstenøjdhed, den var på 97,5%. Så det er en meget høj tilfredshed. Vores største attraktion er vores Aquadome, og så har vi også semesterboende. Det vi gerne vil give vores gæster, det er det, vi på dansk kalder hygge. Det er tid til at være sammen med dem, som man har nær og kær. Hovedanlægget ligger her, som der blev sagt lidt tidligere. Og det er lidt sjovt jo, at det hedder Tvætsvampen. For LaLandia, det er jo en stor familietvæt. Så det passer fint. Og der er også mange, der har spurgt, hvorfor bygger I hovedanlægget her, og ikke nede ved vandet, nede ved Folkets Park? Hvorfor bygger I hovedanlægget her? Og det hænger lidt sammen med, at vi synes, at den beliggenhed her passer bedst. Det vil være sådan, at når der kommer mange gæster til, så hvis man skal skåne eller skyde lokalmiljøet, så skal man placere det, hvor der er gode veje og god logistik, god trafik. Og det placerer vi bedst hovedanlægget her. Det er meget tæt på de store veje,
som I kender. Det betyder også, at trafikken, der kommer ikke, behøves ikke at køre ind igennem beboelse eller gennem stand. Det kan køre af de store veje og så ind til hovedanlægget her. Og det er årsagen til, at vi placerer vores hovedanlæg her. Lalandia Aquadome, hvad består det af? Noget af det, det består af, det er blandt andet store vandrutsjebaner. Det her, det er vores største vandrutsjebane. Det hedder en tornado. Og det er vores ikon, både i Rødby og i Billund. Vi var de første, egentlig så er det den udviklet i Nordamerika. Vi var de første, der tog vandrutsjebanerne her til Europa, og har det nu både i Rødby og i Billund. Og vi håber på også, at vi kan lade en tornado komme ind over Motala. Det er en meget spændende oplevelse. Det, der går igen, det er, at når man prøver tornadoen, så sidder man i en båd, hvor man starter indemhus, og så kører igennem tornadoen, og så ender man inde i indemhus vandet igen. Det, der typisk er for de store vandrutsjebaner, det er, at man kører flere tilsammens. Det har den virkning, at når man kommer ned, når man er lidt lettet over, at det er gået godt, så skal man bare kigge på hinanden, så ved man, hvordan oplevelsen har været. Man behøver ikke at fortælle det, fordi man har været der tilsammens. Men Lalandia er ikke kun vilde vandrutsjebaner. Der er også mulighed for at slappe af og for at hygge sig i og få lidt varme. Det er fra et andet hjørne i vores aquadome, hvor vi ser her et spabad, og bagom ser vi en stor indemhus sauna, så man også kan få det rigtig varmt, hvis det er det, man har lyst til. Nogle gange så har vi også noget, der hedder saunagus, hvor der er en gusmester, hvor der er ro inde i saunaen, når man sidder i stillhed, og der kommer forskellige dufte rundt i saunaen, og man sidder og slapper af. Så det er ikke kun vildt, det man kan også slappe af, hvis det er det, man har lyst til. Stemningen i vores aquadome, den vi har i Billund i hvert fald, det er tematiseret, som om man er ude i Asien. Det her det er så tematiseret som Thailand, hvor vi har forsøgt at skabe et miljø. Forud for det her, det tema vi vælger, der rejser vi ud i verden for at få det autentiske ting med hjem. Inde i, her i vores aquadome i Billund for eksempel, der har vi et tempel, der er bygget op. Det er et tempel, der er bygget i Thailand. Det er bygget i teak træ, og det er så importeret og opstillet i Billund. Og det samme gælder nogle af de andre ting. Den båd, vi har bagved for eksempel, det der hedder en longtail boat fra Thailand også, og mange af de træer, der er brugt, det er taget hjem fra Thailand. Nogle af jer kender måske også rocken her, klippen, fra en tidligere James Bond-film, som er optaget nede i Thailand. Det er en kopi af den, vi har sat op i det store bølgebassin. Ved siden af, der kommer der til at være et semesteraktivitet og sportscenter. Der kommer til at være restauranter, butikker, caféer, en sportsbar og måske en musikscene, ligesom vi har her, hvor man kan lave underholdning for gæsterne. Når jeg siger gæsterne, så mener jeg ikke kun dem, der kommer for at bo i semesterboende. Så mener jeg også dem, der bor i Motala. Vi vil også gerne byde jer velkommen indenfor. Og det, der gælder i Lalandia, det er, at det koster ikke noget at komme ind. Det er gratis at komme ind, så man kan bruge det som, når man går en tur på fredagskvæld, for eksempel, hvis man skal ud og have lidt at spise, så har man mulighed for at bruge restauranterne i byen, men man kan også gå i Lalandia og spise i restauranterne her. Det koster ikke noget at komme ind. Vi vil gerne have, at vi også er et hus, et idræts, måske et kulturhus for de lokale, så det også bliver til glæde for dem, der bor her tæt på. De aktiviteter, der kommer at være, det er for eksempel bowling, det kan være klatrevægge, det kan være trampoliner, high jumps, som vi kalder det, hvor man er spændt fast, så man ikke falder ned fra trampolinerne, men også kan flyve højt i luften. Det her det er stemningen for vores center i Billund, hvor vi er på Lalandia Plaza, som er fra Sydeuropa, hvor der er skabt en stemning af, at vi er nede omkring Middelhavet måske, hvor man så kan gå og hygge sig. Det, som vi har haft succes med, det er, at vi laver tingene så autentisk som muligt, men skaber en stemning, så man føler, man er på semester. Det er især populært, når vi er i Skandinavien, hvor vi en stor del af året, det er meget koldt, og det kan også være meget mørkt,
så är det rart måske efter en travl uge, en travl vecka, att man kan på helgen man kan slappa av och en lite sydligare, lite varmare temperatur. Sport kan vara, det kan vara badminton, det kan vara fitness, det kan vara minigolf eller en golfsimulator. Det kan vara inomhus skiskole och det kan vara paddeltennis. Det är inte avgjort ännu. Vi vill försöka att ta det bästa med för, som vi känner, men vi vill också kika lite på vad det kan vara populärt här i Sverige. Det var lite i fortælling om vad Lalandia är för något. Dem och jag som försökte oss på Expo i mars månad så måske lite oss eller har sett vores film på TV. Här kommer i alla fall en smaksprova av vad det är för något. Ta en tur till tropikerna. Besök Lalandia, Danmarks populäraste semesterby och badland. Här finns plats för lek och härliga ögonblick. Och mer av allt det goda för både stora och små. Boka ert egna semesterhus och ge familjen en semester full av minnen. En varm minisemester, nära hemmet, långt från vardagen. Spara 600 kronor. Boka nu på lalandia.dk. Ta familjen med på en hyggelig påskeferie i Lalandia. Her er plads til leg og skønne øjeblikke. Og mere af alt det gode for både store og små. Book jeres eget feriehus og oplev Twister. Årets store nyhed i Lalandia i Billund. Eller prøv den store aquasplash i Lalandia i Rødby. En herlig påskeferie tæt på hjemmet, langt fra hverdagen. Book nu på lalandia.dk. Så er det sommer i herliga Danmark og tid for sommersemester. Ta med familjen till Lalandia, Danmarks populäraste semesterby och badland. Här finns plats för lek och härliga ögonblick. Boka ert egna semesterhus och ge familjen en semester full av minnen. Roliga dagar, nära hemmet, långt från vardagen. Boka nu på lalandia.dk. Förkäl familjen med en miniferie i Lalandia. Här är plats till leg och skönne ögonblick. Och tid till att vara samman. Och lite mer av allt det gode för både stora och små. Book ditt helt eget feriehus och ge familjen en ferie full av minner. En varm efterårsferie, tätt på hemmet, långt från vardagen. Book nu på lalandia.dk. Ja, det var sådan lite kort om om vores hovedanlæg och hovedattraktion. Och Lalandia er selvfølgelig mere end aktiviteter. Det er også mulighed for at bo i sit eget semesterhus, som vi fortalte. Og der har vi gjort nogle preliminære tanker om de semesterboende, som vi forhåbentlig kommer at opføre her i Motala. Her kan vi se den mark, som vi taler om. Det er på fem forskellige stykker, hvor det største stykke er her, vi sidder i dag. Kendt som Folkets Park, hvor vi kommer til at lave semesterboliger. Vi har også fået, for at kunne forklare lidt til kommunen, hvad det er for nogle tanker, vi har, så har vi arbejdet sammen med et arkitekt fra København, som har lavet et skitseprojekt af, hvordan det kunne se ud her på Folkets Park. Og derfor har vi lige fokus på det jordstykke her først. Det er det største jordstykke, og det mest betydninger. Det kommer til at være en variation af beboelse. Det vi forsøger, det er at udnytte placeringen her, som også når da I kom, måske I kan kigge ud, I kender udsigten her fra Folkets Hus, når man kan kigge ud over vatteren. Det er meget smukt. Vi vil gerne forsøge at lave det sådan, at fleste semesterhus har udsigt til søen. Vi vil gerne bygge i træhuse, og vi vil også gerne bygge sådan på en naturlig måde, så det passer ind i sammen med den natur, der er her omkring. Nede tættest på søen vil det være lav bebyggelse, og bagved herop, også bagved det nuværende Folkets Hus, vil der være mulighed for at bygge mere lejligheder, så man kommer lidt op i højden også, og kan få udsigt ud over de boliger foran og ud over vatteren. Her er der lavet en lille model. Vi har lavet en model af mulighederne. Og det er set ude fra vatten, ude fra søen. I kan se hernede
i højre side, der er det lav bebyggelse. Og det er også fordi, hvordan passer det ind med de naboer, der er her omkring? Nogle af jer måske naboer og tænker på, hvordan kommer det her påvirke der, hvor vi bor? Det vi forsøger, det er at tage så meget hensyn til de eksisterende naboer. I højre side her, der ligger et villakvarter oppe bagved. Og der er det vigtigt for os, kan man sige, at vi ikke går op og generer i højden der til de, der bor der i forvejen og har det som permanent boende. Når vi kommer længere op på bakken, så er der ikke nogen, der bor bagved. Så kan vi godt bygge lidt i højden og lave lejligheder. Det er den vej rundt der, hvor man kan se den bygning, der er bagved. Det er Marie Berg skolen, som ligger nede bagved. Men de kan ikke kigge ud over vandet i forvejen, så der generer man ikke dem ved at bygge lidt i højden der. Og så har vi nede foran, hvor man kan se, at der er forsøgt at lave lidt også her. Der er forsøgt at lave nogle kiler her mellem husene, for at man kan få nogle grønne områder, som folk de kigger ud på. Så når de kigger ud, så kigger de ikke ind i et andet semesterhus, men så kigger de på noget grønt og måske ud over søen. Det her det er nogle fotos, som er taget ude fra området i dag, som viser den skønne natur, vi har og skal tage hensyn til. Og det næste, det viser også lidt om, hvordan man kunne lave de her grønne kiler blandt de her semesterhus. Det kan være stier, det kan være gange, man kan gå på, men det er for at tage hensyn til den natur, der er der. Det vil også være sådan, at når man laver området her, de gæster, der kommer til at bo her, de skal parkere derude, hvor I parkerer i dag ude på parkeringspladsen. Der skal de stille deres bil der, og så skal de gå ind til deres semesterhus. Der kommer ikke være trafik i området. Det er for at lave det selvfølgelig også trygt for barnen, når de leger i området. Det er heller ikke så hyggeligt, at når man sidder på sin terrasse og kigger ud over søen, og der så kører biler forbi, så er det bedre, at vi holder bilerne ude ved indkørslen ude på parkeringspladsen. Det her det er et eksempel på, hvordan de her huse, som kunne ligge der for eksempel foran den grønne kile, kunne se ud. Der kommer huse i forskellige størrelser. Der kommer til 4 personer, til 6 personer, til 8 personer. Så man selv kan vælge, hvilken størrelse, hvor mange man er i sin familie, når man skal afsted. Længere henne af søen på de små jordstykker, kunne det måske være huse, der minder om det her. Fritliggende, lav bebyggelse, som kan passe ind i der, hvor der er træer omkring. Lidt aftenstemning derfra. Det her kunne være eksemplet på de lejligheder, som man måske kunne bygge her bagom. Som I kan se, så er der tænkt ind, at det skal bygges i træ, også selvom det er lejligheder, og der skal være meget glas. Der skal være meget glas, så alle får mulighed for at kigge ud over vandet. De øverste lejligheder tror vi også vil blive populære, fordi der bliver, de får deres egen tagterrasse, hvor man kan være ude på kvælden. Og der vil det være sådan, at hver lejlighed for oven for eksempel, de er også lidt beskyttet med privatliv. For her for eksempel, her vil der være træ, og så vil der være vinduer her og her, så man kan kigge ud på sin egen tagterrasse eller ud over søen. Men naboen kan ikke kigge ud på den tagterrasse, der hører med til den lejlighed der. Det her det er så også et referencefoto, som vi har anvendt. Det er henne ved der, hvor i dag der er langgolfen eller minigolf, tæt på hovedanlægget, hvor man også måske kunne bygge nogle lejligheder. Vi forestiller os måske, at det er mindre lejligheder. Måske skal det være en form for sportshotel. Vi kan også godt forestille os, at centret her fremover kan blive et samlingssted for mange sportsklubber, der tager på træningslejre måske. Og så vil de gerne bo i mindre lejligheder måske, tæt på hovedanlægget. Og det kunne måske se sådan her ud. Ja. Det var det, jeg gerne ville fortælle og lidt om vores tanker for projektet her i Motorvej. Og jeg tror nu, at Camilla vil komme op igen. Sammen med Lasse. Vi har måske lidt mere at fortælle. Ja. En applåd. Tak, Jan.
Jag har bara en fråga till dig innan ni får samtal också här. De här lägenheterna, kommer ni att äga dem eller hur blir det förfarandet? Nej, de flesta lägenheter och semesterboende, det vill bli sålt till privata. Tanken det är att när vi har byggt de olika möjligheter och när detaljplanerna, hvis de går igenom och blir godkänt, så vill vi börja att sälja semesterboligarna. Semesterboligarna vill typiskt bli sålt till privata i en form för bostadsrättsförening. Och det vill vara sådan att husen här, semesterhusen och lägenheterna, de kan inte bli brukt till permanent boende. Så det kan inte vara sådan att kan man säga, de rike från Stockholm kommer ner och köper alla boligarna här. Det vill vara sådan egentligen att vi vill mycket gärna ha också någon från Stockholm som köper här. Men det blir som semesterbolig. Ja. Och när man blir en del av den här bostadsrättsförening, så skriver man samtidigt under på att man ska hyra sitt hus ut. För att huvudanlägget kan fungera och för att man kan få olika turister på besök, så är det nödvändigt att det är ett stort antal sänger ledig, så det hela tiden kan flytta nya turister in. Ja. Och det säkrar man kun, hvis man säljer det till icke permanent boende och så när det ska hyras ut. Det finns med i reglerna att det ska hyras ut. Ja, det gör det. Ja. Ja. Man får också bruka sitt hus lika mycket man vill själv, ja. Men man ska bara också hyra det ut. Ja. Det här samtalet har ju förstås fortgått väldigt länge, men i mitten av december så togs det ett kraftfullt steg. Vad var det som hände då? Är det så att du har slagit av den? Kan du ha gjort det? Ja. Nu har jag satt på den. Så. Det var ett väldigt stort steg som vi tog i december skulle jag vilja säga, där vi tecknade en avsiktsförklaring mellan kommunen, Lalandia och Tillväxt Motala att jobba för att möjliggöra en etablering av Lalandia-konceptet i Motala kommun. Och också att vi förband oss att bara jobba med varandra skulle vi vilja säga. Ja. Det fanns ju vissa delar i det här då som vi var tvungna till att jobba med, och det har vi jobbat med sen den dagen i december också att kunna förverkliga, och det var ju också att det skulle finnas tillräckligt med mark för att etableringen av Lalandia skulle vara möjlig. Ja. Och idag har vi kommit till nästa milstolpe, ja. Där vi också har tecknat ett markanvisningsavtal där kommunen också har rådighet över en sån volym av mark som också kan göra etableringen av Lalandia möjlig. Och ifall du skulle säga det med vanlig svenska, en rådighet över... Ja, vi äger så mycket mark idag där vi också har förbundit oss att då sälja marken till Lalandia. Och det rör sig om ungefär 280 000 kvadratmeter. Aha. Häftigt. Så att under den här tiden, vi äger väldigt mycket mark i kommunen idag. Eller vi äger tillräckligt mycket, men två strategiska inköp har vi gjort de senaste månaderna. Och det är bland annat Vätternbyn och en del av tvättsvampen, Långgolfen. Mm. Ja. Och vad känner du är det viktigaste nu då att få komma vidare i? Jamen, da vi startede planerne, der skulle vi finde ud af, at der var jo to vigtige ting, der skulle falde på plads i undersøgelserne. Og det var, om findes marken er muligheden der. Og der har Motala Kommune jo arbejdet snabbt, for marken er nu på plads. Og derfor, det er derfor, vi står her i dag og kan fortælle om, at vi kører videre i undersøgelserne. Og den anden vigtige ting, der skulle på plads, det er jo også, kan vi få lov til at bygge det, vi gerne vil. Og... Det kræver jo en for det skal undersøges nøje, og man skal følge de regler, der gælder. Ja. Og derfor går vi nu i gang med detaljplanprocessen, som går sin gang og tager den tid, det tager. Mm. Det var ju en insändare igår i MVT som undrade vad händer med badet här ute? Och kommer jag ha råd att gå till Lalandia ifall jag bor här? Ja. Det är också det är ju det är ett gott spörsmål, för att hvis det lyckas oss att få godkännelserna igenom, så kommer stedet här, var vi är idag, kommer till att bli förändrat.
Och det gick på i avisen igår, det är vad kommer hända med Marie Bergs badet. Och där kan vi säga, jamen det kommer att stänga. Men till gengäld så bygger vi något annat i stället för. Vi bygger ett mycket stort äventyrsbad som kommer till att ha öppet hela året. Och det kommer också vara sådan en, jag tror det där familjen var lite nervös för igår, om lokalet också vill ha råd till att komma och besöka oss. Der er jo nogen, der er begyndt at søge ind på lalandia.dk for at se, hvad sker der i Danmark. Og det kan godt være dyrt at gå ind i vores akvadome. En dagsbillet i dag koster i svenske kroner ca. 250 kroner for at komme ind på dagsbesøg. For en person? For en person, ja. For voksne på en dag. Mm. Men vi ved også godt, at de steder, hvor vi har vores semesterbyer, at der tager vi meget hensyn til de lokale borgere også. Så i Danmark for eksempel, der har vi lavet et koncept, hvor man kan købe et årskort. Så man kan købe et årskort til billige penge, så man for eksempel, hvis man omregner det i dag, så vil det være ca. 800-900 svenske kroner, så har man måske adgang hele året. Og det gør, at alle gerne skulle have råd til os, det kunne være deres. För ni vill också att den som bor i Motala ska komma och besöka. Yeah. Det är inte bara de som reser in. Ja, yeah. det är tanken. Vi skulle gärna vara ett lokalt, också ett lokalt idrotts- och lokalt kulturhus. Yeah. Som man kommer och besöker också när man är lokal. Mm. Och också som, det är inte kun på huvudanlägget, men det är också nede här nede i den semesterby som kommer, att den vill också vara öppen. Där kommer ju gangsti och cykelsti. Der kommer en promenade nede ved søen, som man egentlig kan komme til at måske en dag bruge området mere, end man gør i dag. Nej, så ni kommer jo ikke at stænge ind på noget vis, så, utan det her kommer være frit tiltræde også, ja. Överallt. Ja. Ja. Camilla, hvad svarer du på det då? Om at ni slår igen en liten pool her utanför? Ja, en liten pool. Nej, men det är en annan nyhet som vi också släpper idag, och det är ju i kvarteret Tvättsvampen. Ett grepp framåt bara. Ja, prövar vi. I ettan här, där Lalandia också planerar sin anläggning, där har vi också i kommunen avsatt 40 till 50 000 kvadratmeter just för att titta på möjligheten att för vår nya kommunala simhall. Titta vad trevligt. Och här ser vi att här finns det väldigt fina synergier kopplat till äventyrsbadet. Och jag vet när vi gjorde den här undersökningen, enkätundersökningen 2011, där Motalaborna också fick säga vad var det som var viktigast när det gäller fritidsverksamheter i kommunen, så kom ju våra naturstigar och våra vandringsleder väldigt, väldigt högt. Men 85% av kvinnorna och barnen tyckte att det var viktigt med en ny simhall och ett äventyrsbad. Ja. Och med de här planerna nu som vi försöker möjliggöra, Så blir det ju faktiskt en förstärkning utifrån när det gäller badanläggningar. Det kan man väl säga. En förstärkning är nästan en underdrift. Precis. Var någonstans hittar vi? Får åka rätt långt för att hitta lika stor anläggning. Och vi ska säga, vi har faktiskt lyssnat. Nu finns ingenting som är färdigt, för vi har lagar och regler och LOU och så vidare att förhålla oss till. Men vi har sagt att vi ska titta på möjligheterna att göra det. Och då har vi givetvis med det här med 50 meters bassäng och läktar och så, som vi tycker skulle vara ett viktigt inslag för Motalaborna. Ja. Och för föreningar och så också. Och för föreningar, absolut. Ja.